Välkomna allesammans till Svenska kyrkans monter och se människans scenen. Vad vill du mig idag? Frågan ställs av Camilla Liv, författare till boken med samma titel som frågan. Här finns ett helt års funderingar och tankar kring varje söndags och helgdags bibeltext. Camillas tankar kring livets upp- och nedgångar och vad det innebär att vara en människa. Jag heter Eva Staxäng och jag jobbar vid Jonsereds herrgård med forskarseminarier, en mötesplats inom ramen för Göteborgs universitet. Och det är jag som har förmånen att få samtala med dig, Camilla. Välkommen. Och du är ju ingen nykomling i mediesammanhang överhuvudtaget. En del har läst dig, bland annat i kyrkans tidning. Man har hört dig i Tankar för dagen och i radiogudstjänster. Och nu är du här. Hur känns det? Det känns bra. Jag är förvånad att det har hunnit komma in så mycket folk. Roligt. Du har ju värmt upp stolen redan. Jag har värmt upp. Ja, det har jag gjort. Och det är lite spännande. Det är alltid väldigt roligt att få vara först ut. För det ger lite, det slår an tonen lite grann. Och särskilt intressant är det nu när du talade om tystnadspärlorna. Det här är någonting som jag tänker att vi verkligen kommer att behöva när söndagen kommer. Ja. Och kanske under tiden också. Du, rubriken för det här seminariet, vår existentiella längtan. Jag tänker att vi ska reda ut det först. Vad är en existentiell längtan? Jag tänker att ordet, formuleringen existentiell längtan är en väldigt vacker formulering. Men den är lite, ska jag säga, luddig. Däremot så tänker jag att vi alla har en andlig längtan. Och jag tror kanske det är det som man syftar på när man säger existentiell längtan. Men att vi, precis som vi är hungriga och törstiga, så har vi andliga behov. Och i vår tid så tänker jag att just den identitetsaspekten är ganska bortglömd. Och därför är det otroligt viktigt att prata om den och bearbeta den och lyfta fram den och formulera den på olika sätt, tänker jag. Men vad är det vi längtar efter? Gud. Vet man det? Nej. Jag tänker på nådens ordning. Schartaus nådens ordning, där den första fasen är en slags, som jag förstår, en slags diffus hunger. Eller att det som kliar, man vet inte riktigt varför, man vet inte riktigt vad man längtar efter. Det är det första steget i nådens ordning. Så att det är inte alls så att vi vet vad vi längtar efter, men det är just därför det är viktigt att prata om det och sätta fingret på att det faktiskt är så att vi är andliga varelser. Men betyder det att vi längtar efter samma sak allesammans? Eller ser längtan annorlunda ut beroende på vilka vi är? Jag tror alla har en andlig längtan, men beroende på vad man har för bakgrund och vad man har för slags liv, vilka motgångar och medgångar man hamnar i, så ser nog vägen lite olika ut. Den har olika inslag, olika färg, olika smak, men målet tror jag alla är längtar efter Gud. När du talar om andlighet så tänker jag faktiskt på det som Martin Lönnebo brukar prata om, att människans mognad mäts i hennes andlighet. Och han när också en dröm om att människoarten eller ska byta namn från homo sapiens till homo spiritus. Och även du talar ju faktiskt om att bli andligt myndig och andligt vaken. Och jag kan, nu måste jag säga detta, jag kan bli lite, när människor talar i ordalag om sin andlighet, bli lite nervös. Och då tänker jag att det kanske är ett problem som ligger snarare hos mig. Finns det någon gräns för hur andlig man kan bli? Alltså det... Jag tror att det kan vara ganska opraktiskt att vara... Alltså det, jag tror inte det finns någon gräns för hur andlig man kan bli. Men jag tror inte att en väldigt omfattande och vad ska jag säga? Jag tror inte att en total andlig person har det så lätt i den här världen. Jag tror man måste försaka en del saker då. Och
Varför blir du nervös? Vill jag fråga? Jag har grundat lite på det, och det är ju lite jobbigt att behöva outa det här. Men jag tror att det handlar kanske om mina egna tillkortakommanden. Att jag själv inte känner att jag bärs av den enorma, eller har den här enorma andligheten som jag tror förväntas av mig. Så kan det vara. Och så när jag då hör andra, det kan vara det. Men, vad intressant. Ja, det kanske känner ni igen det? Nej. Nej. Ja, det är bara det ett problem hos mig. Men du talar också om det här i din bok, om den enorma andliga utmaning som finns i livet. Och det är den att vi ska förstå att vi är älskade. Och då tänker jag ju att det är väl här egentligen som människans enorma stora utmaning är. Och då tänker jag på att fler och fler människor, i synnerhet yngre, skadar sig. Man svälter sig, man tar livet av sig. Och många går också runt med en känsla av att man är värdelös, oduglig och att man inte räcker till. Och det här är ju också en rädsla som jag kan känna att många som förälder att man har, att detta är någonting som ska drabba ens barn. Hur tänker du kring det kopplat till den här andliga utmaningen? Att vi ska förstå att vi är älskade? Det finns ju nästan ingenting i samhället, tänker jag, som bidrar till att bygga upp en ung människa i sin självkänsla, sitt självförtroende. Det är så mycket som handlar om prestation och tävling och sådär. Så att kyrkan och andra religiösa institutioner har ju verkligen någonting unikt att bidra med. Att lära, att vi kan, tillsammans kan lära oss att kärleken är på plats före prestationerna. Mm. Före vi har hunnit bli lastbilschaufförer eller nagelskulptriser, så finns Guds kärlek redan där. Men det är ju såklart en pedagogisk uppgift. Och det är ju väldigt, du talar om att det är kyrkans uppgift. Jag tänker ju på var och en. Det är ju också den här måttstocken som vi använder när vi möter andra människor. Vi bedömer människor efter vad de gör och inte så mycket efter vad de är. Och det är ju en måttstock som jag blir bedömd efter, och det är en måttstock som jag själv använder. Hur ska vi så att säga komma till rätta med den biten? Att se bortom det. Det här är ju en fråga som vi alltid ställer också när vi träffar människor på kalas och så, vad man gör. Och man, på något sätt så värderar man den man sitter med redan där. Jag tror till viss del att det är fråga om disciplin faktiskt. Att öva sig i att älska även när man inte får impulsen att göra det. Även när man inte känner för det. Det som jag tänker att agape handlar om, den gudomliga typen av kärlek. Att... Och det skriver du också om i boken, ja. Om olika typerna av kärlek. Ja. Att det finns en viss typ av kärlek som när Gud säger, när Jesus säger att vi ska älska våra fiender, så ska vi liksom inte, vi behöver inte älska dem som kamrater, vi behöver inte bli ihop med dem på det sättet, men vi måste ha respekt och vi måste försöka se förbi det som ställer sig emellan. Så att det handlar om disciplin egentligen, först. Om det inte går på något annat sätt. Du berättade för mig tidigt att du tidigt var en grubblande unge och en som var lite utanför. Men att du redan som liten hade en påtaglig tro och den var relaterad till naturen. Du hade till och med en bönesten. Mm. Kan du berätta, hur såg din väg till tro ut? För den var inte spikrak. Nej, den var inte spikrak. Mina föräldrar är, framförallt morföräldrar och farföräldrar, var uttalade ateister. Men redan tidigt så hade jag någon slags känsla av, och den har jag fortfarande, att naturen är som en, har en identitet och en integritet och en slags vilja. Och det jag egentligen upplevde, tror jag nu i efterhand, är att jag upplevde Gud. Så att redan som barn så hade jag mina små egna äventyr i naturen, och jag kände mig aldrig ensam i skärgården där vi höll till. Utan det fanns alltid sällskap liksom, i naturen. Så det var någon slags känsla av gemenskap som jag har haft med mig ända sedan jag var jätteliten. Och sen så flyttade vi till Afrika för att min pappa skulle jobba för Sida.
Och den enda skola som fanns i den stan, den enda engelskspråkiga skola som fanns, var en klosterskola. Och där fanns det tyska nunnor som var otroligt gamla allihop. Och de slog oss. Eller ja, jag var väldigt duktig så jag behövde inte få så mycket stryk. Men jag fick en väldigt negativ bild av kyrkan. Men jag tänker att den negativa upplevelsen, det är också en knut så att säga. En enigma på något sätt att reda ut. Så att jag blev bunden till kyrkan ändå på något sätt. Och sen långt senare så jobbade jag på en långvårdsavdelning, outbildad. Och märkligt nog så var det så att de som var outbildade som jag, vi fick den viktigaste uppgiften. Vi fick sitta vid dödsbäddarna. För det tog ju lång tid. De andra sköterskorna, de fick liksom sköta andra saker. Men vi fick sitta och hålla i handen tills människor dog. Och sen efteråt när människor hade dött så kom en präst dit och tände ett ljus. Och en stämning uppstod som jag älskade. Så att det finns en massa olika såna här både negativa och positiva erfarenheter på vägen som har gjort att jag alltid har haft en tro. Mm. Men det är ju, då är det extra intressant, inte bara att du har en tro utan att du också valde att bli präst, och det har du varit i 16 år nu. Hur reagerar din familj? Dels på, som du säger, du kommer från en ganska starkt ateistisk miljö, berättade du för mig. Att dels outa att man har en tro. Det är men som också, att komma ut faktiskt. Ja, men också sen säga, oh, by the way, jag ska också bli präst. Tänkte ju min pappa att åh nej, ska hon liksom hoppa av ytterligare en konstig utbildning. Och han blev väldigt arg för han ville att jag skulle kunna försörja mig. Och det kan man inte när man har en halv teologiutbildning. Så att han tyckte det var en synnerligen dum idé. Vilket jag kan förstå. Men nu är de, vad ska jag säga, nu tycker de att jag har valt rätt utifrån vem jag är. Så att jag tror man har kommit över det nu, faktiskt. Mm. Ja, vi får hoppas det. Ja. Du, berätta lite om boken. Vad är det för en bok? Det är en bok som du sa, som utgår ifrån någon bit av varje söndags utbud av bibeltexter. Och jag har själv haft väldigt svårt med att få ihop andligheten med vardagen, så att säga. Det blir ofta en kluven tillvaro där andligheten den utövas på söndagar mellan 11 och 12 och 15 ungefär, om det är en lång gudstjänst. Och att resten av livet inte liksom riktigt berörs av det. Så att jag har de senaste åren jobbat ganska mycket med att tänka på att Gud angår allt och allt angår Gud. Och att försöka se på Gud ifrån diskbänken på något sätt. Och ifrån allt det vardagliga och futtiga och mänskliga och njutbara som livet innehåller hela tiden. Det är lite intressant att du börjar ju inte, ofta så tänker man ju när man talar om kyrkan och kyrkoåret, men du börjar inte med den här i kyrkoårssöndagen, utan du börjar med nyårsdagen. Ja. Varför då? Dels för att jag har en väldigt komplicerad relation till nyårsaftnar. Jag blir alltid melankolisk och lite bekymrad på nyårsafton över allt, att tiden går och att det ligger ett nytt år framför. Men sen så har jag, tror att jag har skrivit ganska mycket för sådana som inte vet så mycket om kyrkoåret. Som inte tycker det är naturligt att börja tänka på ett år vid första advent, utan som precis som jag på nyårsdagen när ingen är ute på gatorna och ett nytt år ligger framför behöver ta någon slags avstamp. Och det som jag tycker är spännande, för du talar faktiskt i din text också om att du varje år de senaste 15 åren har haft en önskan om att Gud ska få säga, mer att säga till om i ditt liv. Mm.
Och då tänker jag, varför vill du det? Och om du har önskat den här önskan i 15 år, har det hänt någonting? För jag känner det är den önskan man själv, inte den kanske, men att man ska ta tag i sitt liv. Man ska börja träna, man ska åtminstone använda gymkortet man har köpt. Eller den hemma, den tränings... Som man har köpt på tv-shoppen eller någonting. Ja. Och det blir inte. Och jag tänker, är det lite samma? I 15 år har du önskat att Gud ska få mer plats i ditt liv? Eller händer ingenting? Eller jo, det händer. Det händer, det måste jag nog säga. Men jag blir otålig på mig själv att det inte händer mer. Vad är det du vill att Gud ska, så att säga? Jag brukar tänka så här. Min högsta önskan, det är att när jag dör... Så ska man kunna säga om mig, eller jag ska kunna säga till mig själv att jag är tacksam. Det räcker. Det är det jag skulle vilja komma fram till. Och vägen dit tänker jag är att närma mig Gud mer och mer, oftare och oftare, djupare och djupare. Så att det är min målbild, som det heter i andra sammanhang. Att det ska stå på min gravsten så här, hon var tacksam. Och inte tacksam på det där underdåniga eller skrämda sättet, utan tacksam. För det finns skäl att vara tacksam. Jag har bara inte lärt mig, jag har inte kommit hela vägen fram ännu. Jag hoppas jag hinner. Du har också några favoritsöndagar i den här. Den ena är tacksägelsen. Mm. Den andra är den som handlar om arvstyngden, som är... kopplat till annandag pingst. En dag som inte längre finns. I alla fall inte som en röd dag. Varför är just de här söndagarna Jag tycker det favoriter? Har skiftat under livet. Ja, för kanske 10 år sedan så krävde jag att få ha långfredagspredikan och domsöndagen. Vilket alla andra präster tyckte var jätteskönt. Så då fick jag det. Men nu, det skiftar liksom beroende på vad man står i livet och vad som händer. Men arvstyngd eller arvsynd är ju ett sånt svårt begrepp. Arvstyngd tycker jag är lättare. Att det går stråk av, som teman i generationer. Det kan vara känslomässig kyla, det kan vara missbruk, det kan vara våld, det kan vara... övergrepp. Det kan vara en viss typ av lögner som liksom ärvs från generation till generation. Som en het potatis som ingen liksom vill hålla i, utan man bara kastar det vidare till nästa. Jag tycker jag har sett det när jag jobbat med missbrukare och sådär. När de gör såna här träd över hur många som har dött av alkoholmissbruk eller narkotikamissbruk. Så ser man ganska tydligt hur... tyngden, arvstyngden ramlar ner vidare, trillar ner till nästa generation. Hur gör man då för att bryta det här? För vi bär ju alla på ett arv, så att säga. Och det finns bra saker som man gärna låter ens barn få med i bagaget. Och det finns, som du säger, lögner och annat som man inte vill. Hur bryter man det här då, rent konkret? Rent konkret brukar det tyvärr inte gå till på det sättet att man väljer att bryta, utan det brister. Till slut landar i knät på någon som inte kan bära det ackumulerade längre. Och då går man sönder, och utifrån den punkten kan man bli fri, tänker jag. Så det måste vara någon som får, så att säga, hela skräpet i knät först? Det ser ut som att det ofta så det går till. Men sen så kan man ju naturligtvis reflektera kring vad man inte vill skicka vidare. Lite slinker alltid med i min erfarenhet. Men min dotter sitter här. Men ofta så händer det av nöd, så att säga. Du, vår tid är egentligen ute, men jag skulle vilja att du läste en del i den här boken förstås, så att vi ska få en liten smak för hur den känns. Ja, ska bara putsa glasögonen. Ja. Så. Och det här har ju vi redan kommit överens om. Hon har valt. I begynnelsen var allt en enda röra, en organisk soppa. Guds ande svävade över jorden och Gud fick lust att sortera.
Gud gjorde skillnad mellan land och hav, mellan himmel och jord, mellan rotfrukter, mörtar, blåstång och vatten. Och Gud ordnade nätter och dagar och olika slags väder, duggregn, kallfronter, åska, högsommarvärme och hagel. Och drivis. Gud såg på världen och allt han hade älskat fram. Och ur sin kärleksvilja, ur sin konstnärssjäl, fortsatte Gud att skapa och stötta allt liv. Gud gjorde människor, fåglar, sjöhästar, fler människor, älgar, naturen. Ett konstverk. Det går inte att ta miste på det. Det märks inte minst i det obegripliga som är nedlagt i den. Det finns något oförnuftigt i naturen. En del sländor är bara sländor i ett dygn och utan att ens hinna äta innan de dör. Det finns blommor vars livslängd bara är några timmar. En dag för ett antal år sedan steg du och jag upp ur urhavet. Också vi ett par utsökta konstverk. Vi fick örsnibbar, gäspningar och en stark känsla för choklad. Knäveck, sångröst, flockinstinkt. Det var din och min tur att finnas och leva. Och vi satte igång med det. Tack så mycket. Och då kan jag lägga till bara ditt 11:e budord. Att människan ska inte ge upp. Nej. Du ska inte ge upp. Gör inte det. Tack snälla Camilla Liv och tack för att ni kom och lyssnade. Tack både Camilla och Eva och Camilla Liv och hennes bok finns borta vid signeringsbordet här en stund till.